Tommy. Fylla två stycken killar som fyller år. Och inom några dagar, nämligen en kille som fyller år imorgon. Han heter Heideiro Luka! Om ytterligare någon dag, då fyller han år. Kom hit nu! Jag vill ge henne en stor applåd, Janne Ekman! Och så kommer nästa häftiga grej, det är om någon dag du ska fylla igen. Vad säger du? 50. 25. 25.